för något år sedan så botaniserade jag i Musikaliska akademins bibliotek. Inte minst upptäckte jag då Valborg Aulins stycken som fångade mitt intresse ganska omedelbart. Därför att det fanns en del a cappella kvaliteter i dem som var väldigt fina tycker jag. Och då visade det sig att de är skrivna 1893, precis det år som Gehrmans också grundades. Valborg Aulin föddes i Gävle 1860. Och redan när hon var ett år så flyttade familjen till Stockholm. Fick mycket tidigt den allra främsta musikutbildningen som vi hade i landet på den tiden. Hon studerade på musikkonservatoriet här, inte minst för Ludvig Norman som blev en mentor för henne. Men for sen och var i Paris i 3 år. Studerade piano. Hon var ju en glimrande pianist som sagt. Men hon studerade också komposition för bland annat Schulmas Ne som fanns i faggorna där. Och hon spåddes ju en lysande framtid ganska tidigt. Men 1903 så flyttade hon plötsligt från Stockholm. Men vi kan bara ana att det kan ha varit tufft klimat för en kompositör, kvinnlig kompositör i Stockholm på den tiden. Det är bra. Det är bra körmusik. Och då tycker man om att sjunga det. Vi får uppleva sommarnatten och vi får uppleva hur stjärnorna tänds på himlen och de magiska slutakkorden som låter lysen stjärnor.